Harry, veckans ceremoni för elevhemspoäng börjar nu. För med mig så ska jag visa vägen. Alltså, god morgon. God morgon allihop. För de av er som har svårt med namn kan jag tala om att jag är Albus Dumbledore, rektor på Hogwarts. Välkomna till den första veckoceremonin för elevhemspoäng i år. Elevhemmet med flest poäng vinner ett besök i belöningsrummet. Hur länge de får stanna beror på hur många poäng som skiljer dem från elevhemmet på andra plats. Då tar vi en titt på poängen. Gryffindor ser ut att leda. Harry, det blir visst du som får besöka belöningsrummet. Lycka till. Kom ihåg att du bara har en viss tid på dig att samla ihop bönorna. Alla får måla. Alla får måla. Alla får måla. Alla får måla. Harry, där är du! Tur att jag hittar dig! Hej, Wood. Dags för Quidditch-träning, Harry. Inget av de andra lagen har börjat träna än, så vi får ett bra försprång. Men jag har inte ätit lunch än. Du kan äta sen. Följ med mig till Quidditch-planen. Flipendo! Alla får måla. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Hör upp nu allihop! Vi ska se till att vi vinner Quidditch-pokalen i år. Och det ska vi göra genom att träna, träna, träna! Först en snabb genomgång av vad vi lärde oss förra året. Den röda bollen i klonken. Det är jagarnas jobb att få den förbi motståndarnas vaktare och genom ett av målen. Som sökare behöver du inte bry dig om det. Se upp för de två dunkarna. Om du blir träffad av en sån gör det ont och du tappar fart. Det är ditt jobb som vår sökare att fånga den gyllene kvicken innan motståndarnas sökare gör det. Eftersom du har legat av dig under sommaren börjar vi lite lätt. Jag kastar upp en kvick, bara för dig, och sen vill jag att du försöker fånga den. Du märker att du kan ta kvicken när din hand sträcks ut mot den. Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Quidditch-skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren.
Så ja, Harry. Häng på kvicken. Du har den nästan. Tryck på handlingsknappen för att fånga kvicken nu. Nu när resten av Gryffindor-laget är här kan vi spela en träningsmatch Quidditch. Undvik dunkarna och den andra sökaren. Jag tänker sätta in en Gryffindor-elev som motståndarsökare. Oroa dig inte. De tar det försiktigt. Du flyger automatiskt nära kvicken. Om du blir träffad av en dunkare, knuffad av den andra sökaren eller kör in i saker, tappar du fart och hamnar längre från kvicken. Se upp för slagmannen! Om du har tillräckligt att göra något kan du köpa Quidditch-uppgraderingar av Fred och George. Så ja, Harry. Du har det nästan. När du är nära den andra sökaren kan du trycka på kontrolltangenten eller handlingsknappen, vänster musknapp, för att knuffa honom eller henne ur vägen. Fint jobbat allihop! Du är i form igen, Potter! Vilket innebär att vi har en kanonbra chans att vinna pokalen i år! Är du inte färdig än, Harry? Titta inte nu, men här kommer hela Slytherin-laget! Det är inte sant! Jag har bokat planen idag! Kolla! De har nya kvastkäppar! Och det ser ut som... Ja, det är det! Det är Nimbus 2000-nettor! Ja, jag vet! Lucius Malfoy har tydligen bidragit med en generös donation. Gillar du våra nya kvastkäppar, Weasley? Vad gör du här, Malfoy? Jag är Slytherins nya sökare. Visste du inte det? En dag kanske Gryffindor också har råd att köpa nya kvastkäppar. Det är i alla fall ingen i Gryffindors lag som har varit tvungen att köpa sig in i det. De är med för de har talang. Ingen bad att få höra din åsikt, din äckliga lilla smutskalle. Det ska du få betala för, Malfoy. Ja, jag har i alla fall råd, Weasley. I motsats till dig. Strunta i det, Ron. Han är inte värd det. Smutskalle. Det hemska namn vissa trollkarlar kallar andra trollkarlar som har föräldrar utan magiska kunskaper. Och på tal om lera. Oktober damp ner som en fuktig trasa över Hogwarts. Och spred sig som ett kallt täcke över parken och in i slottet. Men snart skulle en annan kyla också anlända. Det är dags för lektion i trolldyggskonst med professor Snape. Vi får inte komma för sent. Du vet hur han är. Den är nere i fängelsehållarna. Följ mig. Den här leder till fängelsehålorna. Hör på nu. Idag ska ni försöka lära er blanda en av de mest användbara drycker som någonsin kokats ihop. Vigenvälldrycken. Potter? Du har just anmält dig som frivillig för att visa resten av klassen hur man gör. Kom upp hit genast. En Vigenvälldryck återställer lite av er förlorade livskraft. En enda flaska kan läka även de allvarligaste sår. I den här kistan finns de två ingredienserna till Vigenvälldrycken. Fladdermaskslem och Vigenträbark. Plocka fram dem. Alla humöra! Nu går du fram till kitteln. Vart är du på väg, pojk? Kom tillbaka hit och avsluta lektionen. Flipendo! Se hur Mr. Potter lägger i ingredienserna i kitteln och rör om. Försiktigt, Potter. Du vill väl inte förlora elevhemspoäng? Nu har Mr. Potter en Vigenvälldryck. För att hälla i sig den trycker han på mellanslag. Gå och sätt igen, Potter. De av er som känner sig äventyrslystna, eller snarare klumpiga, vill nog kunna göra era egna Vigenvälldrycker.
Därför finns det såna här kittlar över hela Hogwarts. Det är de enda kittlar ni kan tillreda Viggenbeldrycken i. Och ingredienserna fladdermaskslem och viggenträdbark går också att hitta runt om på Hogwarts. Dags för dagens lektion. Historien bakom utvinnandet av fladdermaskslem. Innan lektionen trodde jag att jag visste allt jag ville veta om fladdermaskslem. Och jag hade rätt. Ja, jag tyckte han berörde några intressanta aspekter. Vi sticker innan Snape kommer ut. Kom till mig. Låt mig riva dig. Vad var det? Vad var det? Rösten, den kom där bortifrån. Kom igen. Vad är det som pågår? Arvtagarens fiender, ta er i akt! Nästa gång är det er tur, smutskallar! Hon har blivit förstenad, men jag vet inte hur. Och nu får jag be alla att återvända till sina sovsalar. Det finns inget mer att se här. Kom igen, Harry. Professor Dumbledore har rätt. Det finns inget mer att se här. Alla på Hogwarts blev upprörda över attacken på Mrs. Norris och de mystiska orden som klottrats på väggen. Rykten och spekulationer spreds. Hermione blev speciellt påverkad. Ron och Harry var säkra på att hon hade något i kikaren. Men vad det än var, så höll hon tyst om det. Vi måste ta oss till förtrollningslektionen, Harry. Och jag har en idé. Vadå för idé? Vi borde fråga professor Flitwick om hemligheternas kammare. Han måste veta något. Kom igen! Mrs. Norris behöver inte delas, tycker jag. Skynda dig, Harry. Vi får inte komma för strålningslektionen. Kommer, Hermione. Jag ska allt ha dig.